100 meter kvar till start. Där går starten. Snabbaste väg 3 Counts Dream, 4 Butterfly Player lägger ut Kula Byte. 4 Butterfly Player till ledningen. 3 Counts Dream då i ryggen, det är 7 Love Byte på utsidan. Där bakom följer sen nummer 1 Jeer in Review. Som femte startar Brian Key, så följer 9 Lode Fontaine. 4 Butterfly Player främst, men det är 7 Love Byte som är upp och ställer en fråga. 7 Love Byte tar över ledningen, har öppnat första halvvarvet på 12,5. 4 Butterfly Player följer då i ryggen som tredje häst. 3 Countstream som fjärde, 1 Jeer in Review. Så följer 8 Brian Key och 9 Lode Fontaine. 6 hästar på innerspår i tur och ordning. 7 Love Byte, 4 Butterfly Player, 3 Countstream, 1 Jeer in Review, 8 Brian Key, 9 Lode Fontaine. 1200 meter kvar till mål. Det är 7 Love Byte som drar. 7 Love Byte inleder första varvet på en 16. På väg ut nu på den sista rundan. 7 Love Byte längden före. 4 Butterfly Player. Där bakom 3 Counts Dream, 1 Jeer in Review, 8 Brian Key och 9 Lode Fontaine. 850 meter kvar till mål, ställningen oförändrad. Nummer 7 Love Byte som drar ut i andra spår nu. Nummer 3 Counts Dream, i ryggen på den följer då nummer 1 Jeer in Review. I rygg på ledaren nummer 4 Butterfly Player. Man öppnar första 1500 på en 15. De är på väg in mot den sista kurvan. Det är 7 Love Byte som drar nu vad tygen håller. 3 Counts Dream snett utvändigt, rygg på ledaren nummer 4 Butterfly Player som fjärde skuggar sen favoriten nummer 1 Jeer in Review. 7 Love Byte drar före nummer 3 Counts Dream, det bakom sen ännu attackerande 1 Jeer in Review. In på upploppet då med 7 Love Byte främst, det är 3 Counts Dream upp på utsidan längre ut och nummer 1 Jeer in Review, det bakom 4 Butterfly Player. Det är 3 Counts Dream som de har tagit över, det är 1 Jeer in Review som nu utmanar på utsidan. Tänks ut i banan 1 Jeer in Review, men det är 7 Love Byte som kommer tillbaka på insidan. In mot målet, det är Claes Svensson och 7 Love Byte.